Nadria Boko har just nu grepp. 11 Nadria Boko före 12 Carbon Footprint. Det är dryga 100 meter kvar till mål och en klar ledning i kvällens första lopp för 11 Nadria Boko. På upstage, det mål som finns långt, långt bakom med 100 meter kvar till mål, så ser det ut att vara klart där framme för Rick Ebbinge tillsammans med 4 Nasdaq Newport. I Kagan Brick 4 Farwise As, galopp 6 Sipse Ronada. 5J Kagan Brick 4 Farwise As på utsidan, dessa två strider sida vid sida med kort bit kvar till mål. Grepp invändigt för 5J Kagan Brick. Före 7 Sebesi och 8 Brottarna, det är 100 meter kvar till mål. Grepp för nummer 1 Romo, 7 Sebesi försöker att närma sig sista biten, men mot mål 1 Romo. Lopp 8 Dart Kronos leder, 10 Kaiser med As på utsidan. Kopplar också greppet månen på 8 Dart Kronos, som fortsatt finns invändigt. 10 eller 8, 10 Kaiser med As. America och 2 Galina Diamond. Där finns även nummer 8 Mikey med grepp med hundringen kvart om år för 3 Amazon OC. Som har längre till godo på 10 Queen of America, det blir 3 Amazon OC. Med lucka till de övriga med hundringen kvart om år, spurta VS-rätten gör nummer 5, That's So Clever. 9 Global Dictator, 5 That's So Clever. Närmar sig sista biten, 9 eller 5, stenhårt! Till en ren och skär uppvisning i det åttonde loppet. 4 Lozano Di Quattro har mindre än 100 meter kvar till mål och har krossat sina konkurrenter. Lozano Di Quattro. Ace. 1 Great Time Trot. 3 All In Face. 2 Longon River jagar via stretchen. Längst ut i banan även nummer 11 Arco Veggio med mot mål 1 Great Time Trot.